välkomna till en ny video. Min röst kanske låter lite konstig i den här videon. Och det är för att jag har tappat den. Jag har då corona som jag har sagt i en annan vlogg om ni sett den. Men jag är hemma helt enkelt. Och jag ska börja min första video på den här serien jag har tänkt filma. När jag byter och gör om i mitt rum. Jag vet inte riktigt hur jag ska döpa den än. Men det här är i alla fall avsnitt 1 på den. Jag vet inte riktigt hur många avsnitt det blir heller. Men det får vi se. Jag har i alla fall hämtat upp den här pallen, det är en fotpall av henne. Kom in. Hej, hur går det? Så den här ska jag helt enkelt göra om. Jag cyklar in den i ett annat tyg som jag har hittat här. Det är liksom sånt här teddytyg typ som är väldigt trendigt nu. Så det tänker jag att jag ska klä om den i om det räcker. Annars får jag köpa en nytt sånt. För det är bara en filt som mamma köpte på Rusta. Hon gjorde om något annat med den. Och sen de här benen ska jag skruva loss och måla vita tänker jag. Jag ska helt enkelt börja med att skruva loss benen på den här. Så att jag kan måla dem. Här är liksom den här ullgrejen. Men det är massa små delar. Så jag ska försöka pussla ihop här. Här är liksom två olika delar. Och sy ihop de här sen. För jag vet inte, jag tycker inte det syns. Om jag syr ihop dem, det syns ju men. Alltså i kameran syns det mycket mer än vad det gör i verkligheten. Men jag ska försöka i alla fall. Och om det inte blir bra får jag helt enkelt köpa en sån här filt på Rusta och göra om. För att det är ju bara liksom att ta bort det. Så jag ska helt enkelt göra det. Sen ska jag sy ihop dem och häfta fast den här under liksom. Jag ska måla de här benen nu. Så jag ska först måla med en helt grund. Alltså jag kommer bara måla 100 med den här på den här. De ska bara lite vita men ja. Målat de där benen, eller börjat måla dem första lagret, men kamera dog mitt i allt. Så här ser det ut än så länge. Ja, ni ser ju att de är väldigt, eller man ser ju att det satte väldigt mycket igenom, så jag kommer nog få måla typ 4 lager säkert. Jag får se, för jag vill verkligen att det här ska bli bra. Och jag ska nu sätta mig med det här igen och försöka lista ut hur jag ska göra. Jag kommer ta fram en sax och klippa ut lite delar, för vissa delar är liksom lite skumma. Så jag får se hur jag gör helt enkelt. Men jag hoppas jag får ihop det, annars får jag bara köpa en ny. En sån filt kostar typ 150 spänn. Så det var inte jättedyrt, men jag har lite andra grejer. Jag har köpt till mitt rum så det kan bli rätt dyrt. Och jag undviker gärna en kostnad till. Just det var det jag skulle visa. Igår var Amanda på sin hand. Jag skulle egentligen följt med. Men eftersom att jag fick corona igår så skulle jag inte följa med. Men hon skickade en bild på den här maten. Den kostade 20 kronor så den köpte jag och ska köra den idag. Väldigt fin och jag tror jag kan hitta någon plats att ha den. Jag vet inte vad jag ska ha i. Jag tänker typ massa torkar och blommor. Eller någon blomma, jag vet inte, jag får se. Sen köpte hon även den här till mig. Det är en sån här glasljussaker som jag haft sedan innan fast i andra olika mönster och sånt. Men den här var väldigt fin. Jag tycker det är fint att ha liksom flera olika. Jag har ju den här sen innan. Så det var riktigt nice. Jag tror den kostade 15 spänn eller något. Så de grejerna har jag. Och sen här har jag mitt lilla växtland. Jag fick 2 växter av Amanda. Den här stora. Jag vet inte om jag ska ha den för att den är liksom helt utåt så här. Så jag ska försöka typ göra så att de här är ihop. Om jag typ knyter något snöre eller någonting här nere. Men sen här inne i hunden. Fick jag även den här. Den ser död ut så jag ska vattna den. Och sen ska jag köpa en vas till den här. Så tänker jag att jag kan ha på mitt nattesbord. Och de andra växterna är sen innan då. Den här är så himla fin. Den här krukan. Jag ser krukan men inte den. Ingen vas. Och sen den där krukan också är riktigt fin. Den är från Ikea. Och den här är från Rusta. Så ligger en korv här mitt i allt. Okej, så här har jag lagt ut dem nu. Alltså jag hoppas inte det kommer synas så här mycket sen när jag ser ihop dem.
Men jag tänker ska se ihop dem nu i alla fall. Jag har inte bestämt mig om jag ska klippa bort den här delen. Så att det blir liksom en öppning som det är här. För att jag tror annars att det kommer bli lite konstigt där. Att det kommer bli liksom... Ska jag röra in hudvårdsrutin eller? Så jag klipper bort den här delen. Som är här. Här. Och den här delen. För att jag tror det kommer bli dåligt annars. Det kommer bli så fult. Vänta, kissar hon. Men ta bort henne då! Jag visste inte om hon kissade eller inte. Nej, det gick igenom. Hundarna! Hejsan! Hej Elsa! Elsa! Du har snö i hela facet ju. Titta! Akta Elsa! Jag och Olivia har precis läst på promenad med hundarna. Jag ska försöka inte göra det till liksom en vlogg, men jag filmar ett litet klipp med det i alla fall. Jag ska fortsätta sy den här grejen. Så jag sitter här i alla fall. Och ska nu sy de här delarna på den. Det blev inte jättebra. Här. Men jag ska försöka göra det bästa av saken. Och sen helt enkelt, om jag får panik på det så får jag bara göra om det. Med nytt. Men jag tänker jag kan ha det så här så länge. Så jag inte behöver göra alla de här köpen direkt. För jag har just väldigt mycket köp till mitt nya rum. Så det blir väldigt dyrt om jag ska köpa allting samtidigt. Men jag ska helt enkelt se på de andra delarna här. Så får vi se hur det blir. Okej, än så länge så du såhär. Jag har sytt fast tre delar på en mittendel. Eller jag sydde egentligen fast den här först. Men jag tog bort den nu för jag tyckte den var lite gul. Så den liksom, alltså man såg verkligen att det var två delar. Så jag ska se om det blir bättre med den här delen som jag sydde fast nu. Jag ska försöka fluffa till det lite först. Så här ser det ut nu. Det ser lite konstigt ut här. Men jag har försökt lägga dit sådana här små delar i den här springan. Så får jag se hur jag löser det sen. Här är det en väldigt stor söm. Jag tänker att inte göra någonting eftersom att det ändå är liksom här vid kanten. Jag ska i alla fall sy i dit alla andra sidor på den här grejen nu, tänker jag. Jag har precis häftat hela den här runt här. Och nu ska jag kolla hur den ser ut. Jag är jätterädd att den kommer att vara full. Ja, det är kaos runt omkring. Jag har klippt och sånt till det här tyget. Så det är liksom kaos överallt. Ja, ändå. Här finns det lite... Ja, typ. Här har det varit så jävligt en häftgrej. Nice. Den är verkligen perfekt. Man ser ju det här strecket. I mitten rätt tydligt. Men jag ska försöka borsta till det lite så man inte ser det lika mycket. Men stolt ändå. Alltså sen man är ju lite kaos och sne och sånt. Men jag får se. Jag tror det kan bli bra. Jag ska nog måla andra lagret på pinnarna nu. Som ska stå under den. Jag ska måla lager nummer två på de här benen nu. Och sen ska jag nog äta lunch. För jag är jättehungrig. Lager nummer två är klart. Just det. Det här paketet måste jag visa. För någon dag sedan beställde jag ifrån Jotex. Det är inget samarbete. Två grejer. En av grejerna är jag lite osäker på. Och det kan bli väldigt fult. Men jag får se. Nej. Jag beställde en filt. Men den var absolut inte den färgen jag tänkte. Jag trodde den skulle vara mycket ljusare beige. Men jag får se. Den kanske kan bli fin. Och här...
jag inte tänka på den här. Jag tror inte jag sagt det, men i det nya rummet så tänker jag att jag ska ha färgerna svart, vit och beige. Så jag har beställt en svart vas. Jag tror den här kan bli bra faktiskt. Ja! Kolla vad fin! Shit vad konstigt att beställa svart. Alltså jag har inte haft svart på även hur länge. Men jag tror den här kan bli riktigt fin. Det jag tänker är att ha sån här i. Men skojar du, det var ju perfekt! Så här blir det. Och sen tänker jag att jag ska ha den på golvet bredvid min spegel. Men gud vad nöjd jag är med den här vasen. Jag tror man kan ha den här på golvet. Den här var verkligen jag jättenöjd över. Jag trodde inte att den skulle vara så bra. Men den var perfekt storlek, så det var bra. Jag vill inte packa upp massa grejer och sånt nu förrän jag är liksom helt klar och ska inreda rummet. Jag vill inte heller visa er för mycket. För jag tänker det kan bli roligt. Sen den sista videon i den här serien, att jag liksom är typ en room tour. Så får ni se lite mer hur det ser ut. Men här är filten. Jo men den här, alltså jag tror den här kostar bara typ 100 kronor. Lite mer. Så det här kanske kan bli bra. Jag köpte bara för 400 kronor. Men jag fick typ 40% rabatt på den dyraste varan. Så jag fick 40% rabatt på vasen, så det var riktigt bra. Så filten, den ska jag också behålla. Jag är jättenöjd med båda grejerna. Ja, så jag vet inte riktigt. Det är kanske lite för mörkt dock när jag tänker efter. Men jag får se, jag ska jämföra för att jag ska ha en beige vägg. Och jag ska ha samma färg som mamma har på sina väggar här nere. Så jag tänker jag ska jämföra med filten och väggen och se om de är fina tillsammans. Alltså det är så här, alltså jag vet inte. Men om vi tänker att jag har den på min vita säng och mot den väggen. Jo men det kan nog bli bra. Jag får se lite, jag sparar Jotex-paketet. Och sen när jag är klar och testat med filten, så kan jag returnera den ifall jag inte verkligen inte gillar den. Men gud, alltså jag blev verkligen så chockad över vasen. Jag trodde inte den skulle vara så där bra som den faktiskt var. Japp, jag har precis lyft ut en säng och jag glömde såklart att spela in för bild. Så det får jag göra nu. Jag hittar sägna om bilen någonting jag kan ta upp före. Men vi ska lyfta ut allting härifrån. Och sen lyfta ut allting från Amandas rum. Och ska jag börja måla där. Vi har tömt hela mitt rum. Alltså kolla, det är helt tomt. Det enda som är kvar i garderoben. Men den ska pappa hjälpa oss spöra ut när han kommer hem. Så har vi tagit bort alla tavlor och sånt också. Förutom lampan, för den ska Amanda behålla. Nej, inte lampan. Hon ska ha tråden till den. Här är då Amandas rum. Det är väldigt stökigt nu, men det är liksom så himla mycket större än det jag har nu. Och det är den här väggen, den är grå just nu. Den ska jag måla vit. Sen ska jag ta bort alla grejer. Beige. Och sen alla andra vita. Och jag tänker att jag ska ha min säng här. Ja, det är lite svårt att förstå nu. Men vi ska ta ut allting från hennes rum. Och sätta in i mitt rum. Vi har precis spelat in allting på Amandas rum. Eller på mitt gamla rum. Från Amandas rum. Det är liksom inte klart. Hon håller på att fixa i ordning här. Min garderob är kvar. Så hon kan liksom inte lägga in byrån. Och är det där än. Men så ser det ut än så länge. Och så här ser det ut på Amandas gamla rum. Alltså det är så stort här inne när man inte har några möbler. Men det är ju en del att fixa här kan man ju säga. Kolla här bara till exempel. Det var Chloe som välte ut en kassaskål. Hon hade en byrå här innan. Så det är
vatten som har runnit där. Men Amanda ska bara ta ut den och allt annat. Och sen ska jag väl börja spackla och ta ut spikar och sånt, tänker jag. Så där. Rummet är tomt. Jag har tagit bort spikar och sånt. Det ligger lite här på golvet och lite sånt där. Så vi ska bara ta bort den här. Och den här lampan jag behöver så länge. För mamma har så här två likadana i fönstren. Så jag ska skaffa en annan lampa där, tror jag. Men jag får se vad jag hittar. Just nu håller jag på att skruva bort alla de här i taket. Som målapsgardiner innan. Och alltså jag har liksom, jag började där borta vid de prickarna. Och jag har bara gjort så här många och det är liksom så här. Ja, det blev ingen fokus på det som jag sa, men jag tror jag filmade det först. Det känns bara riktigt konstigt att jag kommer ha det här rummet och jag tror det kommer bli jättebra. Klockan har blivit 17:42, 17:43. Och jag har liksom på sen jag vaknade typ. Jag har inte suttit med en enda gång utan jag har bara varit ute och hundar och allt sånt. Men jag ska se om jag orkar ta bort resten av de här grejerna i alla fall. Här är benen som var svarta innan på den där fåtöljen. Jag tänker att jag ska sätta fast dem på fåtöljen och se hur det blir. Den står här ute bland alla mina andra grejer. Gud vad bra. Men jag vill bara se om det blir bra. Så där, jag har satt på benen men jag ska häfta lite till här. Det blir de här flärparna. Så nu ska vi se hur den blev. Så jag hoppas det här blir bra. Men ändå. Shit, det syns ju typ inte det där strecket i mitten. Jo, men den var ju typ fin. Jag är jättenöjd ofta det blev bra. Den här tänker jag att jag ska ha framför sängen. Om den får plats. Och så sängen ska stå på den här väggen. Och sen ska liksom den stå vid kanten av sängen, tror jag. Men jag kanske sätter den någon annanstans, jag får se. Men i alla fall riktigt nöjd. Sådär, det är nästa dag. Och jag ska börja spackla hela rummet. Det är hål över hela väggarna. Kolla på den här väggen till exempel. Alltså man ser, nu ser man. Det är svart på hela den här väggen för det har varit en ljusling här som liksom har typ bränt på väggen. Japp. Men jag ska även ta bort alla pluggar. Såna här liksom som sitter överallt i alla hålen på väggarna. Alltså man ser inte i kameran men det är så mycket hål överallt. Så det ska jag fixa. Jag har mamma hjälpt mig att hämta någon sån här grej som man skulle ta dem med typ. Jag tror inte ni förstår hur svårt det är på botten av de här pluggarna. Och så här har jag liksom sökt på båda. Men de sitter som sten. Och här har jag också sökt. Jag har liksom tagit sönder hela väggen. Och den här fick jag inte loss. Men jag fick fått bort en av alla. Japp, där är den. Jag vet inte om jag filmade rätt. Men en har jag faktiskt fått bort. De sitter så himla hårt, det var skitsvårt. Men jag ska gå till något annat ställe och söka här. Här är typ mindre pluggar och de sitter mer ute i väggen. Så vi får se. Vi kanske klarar bättre här. Yes. Okej, nu ska vi köra taket. Jag har haft ett små röda tappar som är stegen när ni lyssnar. Sådär, jag tror att jag har fått bort alla pluggar och sånt från väggarna. Det tog ett tag, det är liksom inte ljust ute. Jag tror klockan är typ 8. Nej, 8:51. Men gud, jag har varit inne i en timme och tagit bort alla pluggar. Japp, det är väldigt många. Ni ser ju på golvet. Och Amanda sa att det inte var så många pluggar, men ja. Nu, just det, det är två... Eller tre kvar. De här. Och så ser ni att jag har tagit ett hål i hela väggen. Och här. Och den där.
Den där fick jag också ut. Men de här är typ skitsvåra att få ut. De är skitstora. Men jag ska börja slipa på själva såna här grejer som sticker ut. Så att det blir, försvinner. Och sen ska jag spackla på det. Så jag slipar på det här och sånt. Så jag ska helt enkelt börja med det nu. Och sen efter det spackla. Och sen ska jag nog gå ner och äta frukost. Så jag har fortfarande inte gjort det. Så jag blir helt vit. Det kommer liksom massa slipgrejer. Så jag kommer tillbaks när jag har slipat klart allting. Det här kommer nog ta ett tag för det var väldigt många hål. Life update. Jag fick ut alla de här. Men jag gjorde ju värsta stora hålet efter dem. Så nu ska jag bara slipa dem och sen spackla igen alla hålen. Sådär, nu blir det spackel. Mamma har inte rött. Till mig här innan. Så jag har två spatlar. Och spacklet här då. Det ser så himla nice ut. Kolla bara när man rör i det. Oj, hur bra man filmar. Så jag spacklade alla väggarna. Till och med den där grå väggen som var hemsk. Det var skitmycket hål som på den. Tror ni inte jag kom på nu att jag inte ens börjat slipa i taket. Och det är jättemånga hål i taket. Alltså det kommer nog fram på kameran men det är skitmycket hål i taket. Så jag får väl helt enkelt börja slipa dem. Och sen får jag spackla dem också. Jag tänkte så att jag inte skulle måla taket, men det får nog bli så för att det är hål i hela taket. Jag måste också ta ner lampan, jag ska se hur det funkar. Jag ska säkert ta ner den. Alla väggar är spacklade och jag är sjukt glad. Till och med taket. Så himla nice. Och nu ska jag bara vänta på att jag ska torka. Jag ska sätta mitt andra batteri på laddning. För det dog innan. Sen ska jag börja måla. Och jag vet faktiskt inte om jag ska ta med dig den här delen. Eller om jag ska börja vår ny del. Vi får se. Jag är ledsen. Men jag kommer avsluta den här videon nu. Och så kommer ni få se när jag målar. Och fixar mer grejer i mitt rum. I nästa. Så den här gör om i mitt rum video. Jag hoppas att ni tycker om den. I så fall får ni gärna gilla. Och kommentera. Och prenumerera. Så ses vi i nästa. Puss. Hello.